tidskriften Fonesis är jätteglad att få vara här, men framförallt är vi väldigt glada för att vi har lyckats, vad vi tycker, bjuda in några av de mest spännande forskarna och debattörerna som tänker och men också gör någonting åt några av de städer vi bor i. Framförallt, nu har vi personer från Göteborg och Malmö här. Vi har på min vänstra sida Dalia Mukta Lange. Malmö. Katarina Tart. Doktor i sociologi och boende här i Göteborg. Också en av initiativtagarna till ABFs mycket spännande projekt Klassresan, som vi kanske kommer prata mer om här i sen. Vi har debattören och socialdemokraten och urbanisten Johannes Åsberg. Sist men inte minst Majsa Lelin, Panterna från Panterna, upprustning av förorten. Hjärtligt välkomna. En del av er har kanske stenkoll på tidskriften Fonesis, men för er andra så har vi nu funnits sedan 1996. Från början ett projekt knutet till LO idédebatt. En mycket spännande och vital organisation som finns kvar i en eller annan form. Men på det sättet har vi alltid varit en del av arbetarrörelsen. Men samtidigt hela tiden har vi framförallt fungerat som en fristående tidskrift. Vi arbetar med ett antal temanummer. Vi kommer ut ungefär med 2 tidskriftsnummer per år. Och hela idén med tidskriften Fonesis är att tillgängliggöra en internationell samhällsdebatt på svenska. Vi har också mer och mer de senaste åren övergått också till att presentera svenska forskare och debattörer i en lite mer lättillgänglig form, men också som introduktörer till en internationell samtidsdebatt. Anledningen att vi är här är att vi för några år sedan gjorde ett nummer som hette Staden, där bland annat Dalia skrev, men en av de viktigaste skribenterna i det numret var en britt boende i USA, nämligen David Harvey. Vi har valde sen att göra en hel bok med David Harvey som har titeln Ojämlikhetens nya geografi. Jag tror alla här. Den finns här att köpa för enbart 120 kronor. Jag hade egentligen tänkt ha en lång inledning varför man ska läsa David Harvey, men jag vill bara sammanfatta det kort. Några av de här texterna i boken är, skulle jag säga, bland mina främsta nycklar till att förstå varför Göteborg ser ut som det gör idag. Hur ojämlikhetens geografi i staden Göteborg skapas och reproduceras. David Harvey är från början britt, men har framförallt kommit att verka i staden Baltimore i USA på John Hopkins universitetet där. Och Baltimore är en stad som, trots att inte liksom Göteborg har några The Wire-liknelser, men är ändå samma postindustriella hamnstad. Så att någonstans här i grunden har vi David Harvey som en av de främsta marxistiska uttolkarna av den postindustriella staden. Vi har bett dessa 4 personer att på ett eller annat sätt utifrån sin forskning och det de gör reflektera och på något sätt försöka säga någonting om David Harvey, men inte att läsa ur hans texter, utan på något sätt ta fram några exempel eller cases på varför Ojämlikhetens nya geografi är en relevant bok att läsa i Göteborg 2012. Jag lämnar ordet till Dalia som ska inleda. Så, hör ni mig? Ni får hojta. Ja, jag heter Dalia som sagt. Jag är doktorand i statsvetenskap i Lund. Och jag skriver min avhandling om Malmö. Jag ska vara klar nu idag faktiskt, egentligen. Ikväll tänkte jag faktiskt försöka skriva klart.
Men, och jag har, mitt intresse för Malmö väcktes när jag såg två samtida processer i staden. Å ena sidan så såg vi ökade sociala klyftor mellan grupper i staden. Å andra sidan så initierade man en bomässa, Bo01, med väldigt exklusiva bostäder i Västra Hamnen i Malmö. Och för mig som då inte kunde särskilt mycket om städer så framstod det här som en enorm paradox. Hur är det möjligt att initiera den här typen av satsningar i städer med väldigt stora sociala klyftor? Och under de här åren så har ju de här klyftorna inte minskat, utan de har ju snarare ökat. Och det kan man säga blev startpunkten mycket för mitt arbete med städer och stadsutveckling. Men idag tänkte jag inte prata så mycket om Malmö, utan jag ska faktiskt prata om små kommuner. Mindre svenska kommuner som genomgår samma typer av förändringar. Och det jag ska prata om är beslutsprocesserna som föregår den här typen av arbeten. Alltså inte så mycket konsekvenserna, utan hur de här besluten tillkommer. Och Harvin diskuterar i sitt kapitel 3 en utveckling då från det han kallar storskalig planering till entreprenörsstäder. Och Harvin skriver ju en amerikansk kontext, och den kan ju ibland vara svår att tillämpa i Sverige. Men vi ser ändå faktiskt liknande processer här. I Sverige har vi ju haft en statlig planering och sen ett kommunalt planmonopol. Men staten har ändå varit styrande genom till exempel bostadssubventioner och så vidare. Man brukar idag tala om att den storskaliga planeringen har gått från att just säkra välfärdsstatens jämlikhetsideal till att försöka skapa gynnsamma etableringsvillkor för företag. Och bakgrunden till det här är ju naturligtvis en deindustrialisering och att kommuner nu upplever att de konkurrerar med varandra om att företag ska komma dit, att turister ska komma, att nya invånare ska komma. Och då blir planeringens roll inte att försöka utjämna skillnader i städer, utan planeringens roll blir att försöka skapa goda förutsättningar för de här företagen och nya invånare. Så i det avseendet så ser vi ju egentligen precis samma typ av förändring som Harvey beskriver, även om vi i Sverige då ändå har fortfarande kvar det här kommunala planmonopolet. Jag ska avsluta med att prata lite om planmonopolet en gång till. Men jag tänkte att jag skulle säga ge några exempel på hur kommuner arbetar med detta. Idag så jobbar många kommuner med ett visionsarbete. Känner ni till det? Ni har hört talas om det? Att man har kommunala visioner. Vissa av er har. I anslutning till sin kommunala vision har man ofta en slogan. Känner ni igen det? Har ni någon i Göteborg? Har ni en slogan? Har ni ingen slogan? Jag kan ge några exempel här. Bengtsfors, där goda idéer forsar fram. Bjursås, Dalarnas Schweiz. Bollnäs, det händer i Bollnäs. Gislaved, kommunen på G. Grums, så mycket mer än du tror. Det är bara några exempel då på sådana här slogans. Och då man kan liksom skratta åt det och tycka, och det gör ju jag också. Ofta gör jag det. Men man kan också känna en viss oro. Man kan fundera, var kommer de här idéerna ifrån? Och vem är det framförallt som har initierat dem? Och många kommuner arbetar som sagt med ett väldigt omfattande visionsarbete då för att försöka tänka om kommunen. För att försöka locka de här nya företagen och invånarna och turisterna. Och några exempel är Malmö som har vision 2015. Lund 2025. Östra Göinge 2025. Karlskrona 2030, Flen 2019. Så det finns liksom en rad, och de allra flesta svenska kommuner idag arbetar med den här metoden, och det är också någonting som Sveriges kommuner och landsting, som är den statliga paraplyorganisationen, uppmuntrar. Jag tänkte jag skulle ge två exempel på detta. Ett från Säffle. Någon från Säffle här? Nej. Och sen ett från Falköping. Någon från Falköping? Vi får se om det kan bidra till diskussionen. Och på Säffle Visions hemsida så kan man läsa att allt framtidsinriktat arbete behöver en ledstjärna, en vision som visar färdriktningen. År 2010 insåg man att Säffle kommun var i behov av en ny fräsch vision med tydlig framtidsinriktning. Som stöd har Säffle kommun anlitat konsultföretaget Kairos Futures med stor erfarenhet av liknande arbete. Och Kairos Future är ett konsultföretag som har jobbat med många kommuner för att skapa just visioner. Och det finns även andra konsultföretag i Sverige som har specialiserat sig på den här typen av verksamhet. Men Säffle har också jobbat med aktivt medborgerligt deltagande och samarbete med näringsliv och andra aktörer för att hitta
Säffles styrkor och svagheter. Och när man har läst många visionsarbete som jag har gjort, så ser man vissa likheter mellan dem. Och jag kan ta några nyckelpunkter från Säffles arbete, så kan ni se om ni känner igen. Jag tror kanske ni känner igen det från Göteborg också. Rikt på upplevelser med ett par juveler i kronan. Spetskompetens för vårt internationella näringsliv och en trygg miljö att leva i. Det är då vissa av de här visionerna man har för Göteborg. Och hur har man då tagit fram de här visionerna och hur har man då resonerat i Säffle? Då har man använt sig av en omvärldsanalys. Och det här är väldigt vanligt, att kommuner arbetar med ett konsultföretag för att göra en omvärldsanalys. Vad är det som har hänt och var är Säffle i världen? Och där finns en metod för det här som heter Taida-metoden, som är ironisk om man känner till Saida, vilket är som kanske är som är 30 plus i alla fall. Och Taida är en förkortning av tracking, analyzing, imagining, deciding och acting. Och här är utgångspunkten att man ska försöka spåra trender i omvärlden, man ska analysera dem, man ska identifiera en positiv målbild, man ska testa och utforma strategier och sen så ska man gå från ord till handling med detta. Och här är liksom utgångspunkten då att kommunen då i samarbete med Kairos Futures och även andra aktörer som man har bjudit in i visionsarbetet ska fundera ut en strategi för kommunen. Vilken är vår vision för framtiden? Ett annat exempel har jag, Flens kommun som arbetar med en rad aktörer från näringsliv till medborgare, säger de. Och deras processmetod heter Appreciative Inquiry. Och det är ett frågeformulär som man då delar ut på olika mässor och olika sammanhang, där olika aktörer i kommunen får berätta vad som är bra med Flen. Och sen så sammanställer man detta då till kommunens vision. Och det här ska då vara något slags beslutsunderlag. Men alla kommuner har emellertid inte hittat en egen vision, utan det finns färdiga visioner att köpa om man inte har en egen. Och det finns inom EU, så finns det en rörelse som heter Sit as Slow. Kanske din hund känner till, som är från Förköping, som har köpt in sig på detta. Och Sit as Slow är en italiensk rörelse som grundades 98 i anslutning till slow food-rörelsen. Det känner ni till, att det ska vara långsamt och nära naturen också. Och rörelsen syftar till att hitta det unika i en globaliserad värld. Och de har många krav på ansökande kommuner, de har 50 krav på detta. Och de här kraven måste uppfyllas innan man får ansluta sig till Sit as Slow-rörelsen. Vi har några studenter som har studerat Falköping och deras applicering då av Sit as Slow. Och Sit as Slows mål som man då köper in sig som kommun rör många av de traditionella kommunala verksamheterna, till exempel infrastruktur och stadsplanering. Där har man då låtit Sit as Slow-rörelsens mål bli kommunens egna mål. Och inom det här konceptet så har man enligt kommunens egen utsago då skapat nya möjligheter för entreprenörer och näringsliv att delta i politiken. Så man kan säga att vi parallellt då med det här visionsarbetet ser en förskjutning från offentliga till privata aktörer i utformningen av stadens visioner. Och det kan tyckas ironiskt att privata aktörer och näringsliv ägnar sig åt visionärt arbete. Men det är faktiskt ganska vanligt förekommande. Man kan förstå det där på många olika sätt. Ett sätt att förstå det är att det här är ofta kriskommuner. Som är ganska politiserade, i hög konfliktnivå. Och många konsulter rekommenderar att man försöker avpolitisera visionsarbeten för att undvika konflikter. Och ett avpolitiserat visionsarbete låter ju som en paradox i sammanhanget. Men det är alltså ambitionen här. Med den här förskjutningen så menar vissa planeringsforskare, bland annat Abdul Kaki som är KTH i Stockholm, att kommunernas planmonopol har utmanats och undergrävts. Och här är hans utgångspunkt är att kommunen har inte riktigt förmågan att ställa krav i upphandlingar. Och det gäller ju särskilt för mindre kommuner som ju faktiskt inte är den starka aktören som man hade kanske velat vara i relation till de här privata aktörerna. Jag berättade för Katarina innan vi började om, jag var i en kommun i Östergötland där stadsarkitekten sa: i vår kommun får vem som helst bygga vad fan de vill, bara någon jävligt bygger någonting. Då har man inte ett stort, då kan vi knappt tala fram. Jag är inte snart klar. Ja, och där tror jag också det är viktigt att komma ihåg att det är mycket kommunens ekonomiska problem som motiverar att man försöker mobilisera resurser från olika privata aktörer, samtidigt då som det här samarbetet mellan näringsliv och politiken
är någonting som vi måste diskutera, inte minst i termer av Ja, hej, jag heter Majsa och jag är med föreningen Antala för upprustning av förorten. Vi är en förening som har funnits i lite mer än ett år nu och är aktiva i Biskopsgården. Vårt fokus har varit att arbeta med äldre ungdomar. Dels för att många av de ungdomarna snart nu ska träda in i arbetslivet, men med förutsättningarna så finns det väldigt svårt att få jobb som ungdom och dessutom om vi har en annan bakgrund. Men också för att många kanske vill läsa vidare men inte hur de ska göra eller känna att de har självförtroende nu. Och sen dessutom så är ungdomarna framtiden i Biskopsgården och om vi ska tänka långsiktigt och hållbart så är det de man ska engagera och skapa en medvetenhet hos. Så det har varit liksom primära fokus att mobilisera ungdomarna i Biskopsgården. Och det har vi gjort lite på olika sätt, genom olika kampanjer, vi har synts och hörts, vi har haft demonstrationer och vi har även skapat en dialoggrupp med de lokala politikerna och tjänstemännen som finns där. Och vårt fokus har varit i Biskopsgården för att vi tror på det lokala engagemanget som finns där. Vi tror att om man själv kan artikulera sina behov och man är ute efter så blir det mer ärligare chans och det blir mer demokratisk process helt enkelt. De besluten som tas där nu tas ganska mycket över folks huvuden och speciellt för ungdomar. Det är väldigt många som har drabbats av nedskärningspolitiken som har drabbat Biskopsgården och många andra förorter runt om i Sverige. Det har stängts ner flertalet fritidsgårdar, skolor ska läggas ner och även Folkets hus har varit nedläggningshotad och nedlagd men nu på gång och öppnas igen. Samtidigt som en stadsdel är ganska hårt kontrollerad och bevakad av ordningsmakten. De har tagit in nya poliser, områdespoliser som cirkulerar där varje dag på torgen och kvällarna och de har även installerat kameror i bostadsområdena vilket är ganska unikt för Sverige. Jag tror att Biskopsgården ändå har kameror i bostadsområdena. Så ett experiment, vi får se om det funkar. Och man var nära på att installera 10 nya kameror på Vårvärdestorget på ett öppet torg med 4 rörliga skolor. Så stadsdelen är i klassisk bemärkelse för oss. Liksom. Okej, jag ska prata högre. Och vad jag tänker med Harvey som är bra är att han beskriver de nyliberala projekten som försiggår runt om i staden på olika sätt. Men han varnar också för att ett förstatligande inte nödvändigtvis behöver leda till bättre villkor för de som för invånare och medborgarrättigheten. Och det är väl någonting vi har märkt mer av Biskopsgården, mer än kanske man gör in i staden där det finns entreprenörer och så vidare. I Biskopsgården märker vi väl mer av att staten skär ner snarare än att nya entreprenörer kommer dit och öppnar upp nya ställen och saker. Så vårt fokus har varit att försöka påverka politikerna mestadels. Skapa en dialog. Detta har varit ganska ambivalent. Till synes är de ganska positiva till vårt engagemang i Biskopsgården. Men vi har stött på en hel del hinder. Och att diskurser om olämplighet och så vidare. Vårt namn är ju inspirerat från Svarta Tantrarna i USA. En medborgarrättsrörelse i USA på 60-talet. Och det är väl mer en inspiration, mer än att vi jobbar, att vi tar efter metoder och sådär. Vi ser att det finns samma liknande struktur som det fanns då. Och där det är väldigt nödvändigt för en klasskamp, intimt med en antirasistisk kamp. Men den antirasistiska följer snarare med klasskampen med tanke på att vi är i förorten. Förorten är ju, och staden är ju väldigt präglad av en etnisk polarisering där det finns en hög koncentration av invandrare i förorterna. Medan innerstaden är mer karaktäriserade som svenska platser. Så där är väl vår utgångspunkt. Ja, jag får börja med att tacka för att jag fick komma hit ikväll. Det var väldigt trevligt. Jag heter som sagt Johannes Åsberg och är aktiv på många olika arenor, bland annat i ett tvärpolitiskt nätverk som heter Jimby i Göteborg som försöker påverka stadsplaneringen här i Göteborg. Men jag är här idag därför att jag är socialdemokrat också och aktiv socialdemokrat och skriver och försöker påverka mitt parti och
resten av arbetarrörelsen på det här området. Bland annat skrivit en rapport för Arena Idé till exempel om just stadspolitik och de frågorna här. Därför jag tycker ju stadsplanering är väldigt viktigt. Det är därför jag är så engagerad i stadsplanering och stadsbyggande. För det är så fruktansvärt viktigt. Det är många andra som inte tycker det är så viktigt, som tycker det är tråkigt eller ointressant och sådär. Då har jag väldigt svårt att förstå. Vad vi gör när vi bygger stad, när vi håller på med stadsbyggnad, det är ju att vi bygger den konkreta verkligheten för människor. Den fysiska, materiella verkligheten som vi sedan lever i. Och jag har svårt att se hur någonting kan vara mer viktigt, så att säga, än hur vi konstruerar det samhället rent fysiskt. Så att det är oerhörda begränsningar och möjligheter för oss som människor, eftersom vi är fysiska varelser i ett fysiskt rum. Så vi bygger verkligheten mot oss själva, och då är det ju ganska fascinerande när det finns en sån utbredd uppfattning som Dahlia bland annat var inne på här tidigare, att stadsplanering, stadsbyggande inte är en politisk fråga, att det inte skulle vara en politisk fråga hur vi konstruerar vår verklighet. Det är för mig helt obegripligt, och samtidigt så är det en väldigt spridd idé bland tjänstemän, stadsplanerare, bland politiker själva, bisarrt nog. Och det är en anledning till att jag är så engagerad också, just för att få mitt parti till exempel och resten av arbetarrörelsen att vakna upp och förstå och liksom greppa de här frågorna och göra politik av dem. Och vi har många problem idag som beror på stadsplanering. Inte alla, men många beror på andra saker. Det handlar om ekonomisk ojämlikhet och sådär. Men många problem vi har beror på hur vi planerar och bygger städer och hur de ser ut. Att vi, folk inte har någonstans att bo trots att det står i grundlagen att allmänna ska trygga rätten till bostad. Och ändå har vi valt att helt ta bort allt stöd till byggande av nya bostäder och istället satsa lika mycket pengar, flera, alltså 30 miljarder ungefär, på att ge folk skatteavdrag för att fräscha till sina kök eller verandor så att de kan sälja sin villa eller bostadsrätt dyrare. Allt det här är politiska val som vi gör, vad vi väljer att satsa våra gemensamma pengar på. Det finns många sådana grejer, vi kommer säkert in på det senare. Vad som jag tycker är kul med Harvey då, det är ju att han på ett väldigt utmärkt sätt visar hur kapitalet fungerar och hur viktigt kapitalet är i det här kapitalistiska samhället som vi lever i, hur de formar och är med och formar den här verkligheten. Och för vill man förstå städer och hur de fungerar, förstå stadsplanering och stadsbyggande, då måste man förstå kapitalet, hur kapitalet rör sig och ackumuleras och så vidare. Och det är precis det Harvey beskriver på ett väldigt tillgängligt och bra sätt. Så därför är det oerhört viktigt för att förstå kapitalet. Sen så är det ju så att då Harvey, som jag läser om i alla fall, nu är inte jag någon stor Harvey-expert sådär, men som jag läser om så är det ju den analys han gör är ju i någon bemärkelse någon klassisk marxistisk analys. Och där naturligtvis han visar på hur kapital suger ut och förstör, alltså planeten på olika sätt och våra städer och sådär. Jag är ju socialdemokrat, så för mig, jag ser ju inte den enda lösningen som revolution, vilket jag verkar få intrycket av när jag läser Harvey, att det enda, det går inte att rädda kapitalismen, det finns liksom ingen väg ut inifrån, utan det måste ersättas av något helt nytt sådär, vad det nu är för någonting och så. Han pratar inte så mycket om det, utan det är mer, pratar kapitalismen men inte hur man ska göra någonting åt det. Jag som socialdemokrat är ju intresserad av reformism och hur man kan arbeta pragmatiskt även inom ramen då för en kapitalistisk ekonomi för att så att säga skapa ett bättre samhälle, och jag tycker historien, vår svenska historia till exempel, vår välfärdsstat och allt som hur vi har byggt upp det här landet om vi kollar några decennier bakåt visar vilka fantastiska saker man faktiskt kan åstadkomma även inom en kapitalistisk ekonomi. Så därför är jag väldigt fokuserad på vilka lösningar man kan få tag på för att skapa ett bättre samhälle, ett mer välfungerande samhälle. Ett samhälle där vi inte, ett samhälle där vi hjälper varandra upp istället för att klättra på varandra och så vidare, som vi gör i den här, det samhället vi lever i nu. Så det är viktigt att formulera konkreta alternativ, och det är det jag ska avsluta med innan min tid är ute. Det är viktigt att man funderar på vad alternativen ska vara, mer än vad kapitalismen är fruktansvärd, suger ut folk och så här, det är hemskt, det är dåligt och så vidare. Titta, där är någon med sotarmössa. Det visar ju att nu åker hyrorna upp och de är dåliga och det är inte bra med sotarmössor. Utan fundera på hur kan vi forma det här tillsammans? Det här samhället på ett bra sätt så att människor får någonstans bo, så att vi lever tillsammans, så att alla får möjligheter att utveckla sig själva och så vidare. Och där måste man kanske ta avstamp från Harvey och sen fortsätta tänka lite själv då, vad det är man faktiskt ska göra för någonting praktiskt, pragmatiskt. Till exempel med
området som vi har här i Göteborg som ligger precis utanför den här lokalen, Norra Masthugget, ett område som är lika stort som Haga faktiskt, det tänker man inte på, men som nu bara är stora asfaltsytor egentligen, därför att vi har då storkapitalet förstås, Stena Line, som då ska ligga där och ha det som parkeringsplats helt enkelt. Hur vill vi bygga det? För det första tycker jag att vi, klart vi ska bygga det på något sätt, vi ska göra någonting vettigt av det, men hur ser vi till att det inte då blir som en fruktansvärd kvartering i Hamburg till exempel, då, alltså där det bara är rika människor som bor och det är helt dött och det är som en konstig kuliss, utan att det är en blandad, rolig, trevlig stad med olika sorts människor. Jag hoppas att vi kommer in på lite senare kanske. Och tillsammans med två kollegor så tog jag initiativ till någonting vi kallar för klassresa genom Göteborg, också tillsammans med ABF. Vi arrangerar de här bussresorna. Och anledningen till att vi ville göra detta var också har sin grund faktiskt i Harvig. Därför det blir allt viktigare att förstå hur staden faktiskt hänger ihop och att den ser ut som den gör utan anledning. Vi har inte segregation för att det har råkat bli så. Vi har segregation för att vi har styrt staden på ett sådant sätt de senaste 30 åren. Och det var någonting som vi ville förklara genom att göra en sån här bussresa. Och David Harvey med kollegor talar om vad de kallar för the class remake of the city. Alltså klassomvandlingen utav staden som har skett med början i 70-talet. Landar någonstans 80-talet snarare här i Sverige. Och vad man kan se sedan dess är att städer får en ny och annan roll. Alltså man börjar tala om staden som en aktör. Som någon som ska vara attraktiv, som ska konkurrera på den globala marknaden. Därav alla slogans. Som ska ha ett varumärke och då måste ha ett attraktivt centrum för att locka till sig kapital, turister, olika konsumenter som kan handla i de dyra butikerna och människor som kan köpa dyra bostadsrätter. Och det här är en politik som har förändrat våra städer i grunden. Hamnstäder särskilt som var ganska utsatta i och med den ekonomiska krisen på 80-talet. Som därefter förändrade sig ganska radikalt och förändrade det urbana landskapet väldigt radikalt. Och David Harvey har ett begrepp som för mig har betytt väldigt mycket för att förstå vad som händer i städer idag. Och han talar om kapitalackumulation genom fråntagande. Och det här innebär alltså att vi idag har städer som, precis som Dalia var inne på, det handlar om att skapa tillväxt. Det viktiga är att generera tillväxt, vilket innebär att man måste skapa attraktivitet. Vilket i sin tur innebär att man i allt högre grad börjar privatisera bostäder, man privatiserar offentliga rum, alternativt gör dem så exklusiva att det finns ingen anledning för människor som inte har jättebra ekonomi att komma dit. Det finns inga lokaler som man kan hyra billigt för föreningsverksamheter och så vidare. Och det här innebär att vi får en slags centrifug, ett centrum som blir väldigt, väldigt elitistiskt i slutändan och skapar, genererar då fattigdom på utsidan. Det finns ett annat akademiskt uttryck som jag har gett mig den på att alla människor ska lära sig det här året, så jag tjatar jättemycket om det. Och det är ordet gentrifiering, och det var en forskare som heter Ruth Glass som myntade det på 60-talet. När hon studerade Islington i London. Och vad hon såg då var att arbetarklassen som bodde i det här området började flytta in medelklass som tyckte att det var pittoreska hus. Man började renovera och gick hyrorna upp. Och till slut så var arbetarklassen tvungen att flytta därifrån för hyrorna var så höga. Och det som Ruth Glass såg på 60-talet, det använder städer idag som strategier för att göra områden mer attraktiva. När man talar om att upprusta, göra det tryggare, göra det mer trivsamt och så vidare, så kan man vara ganska säker på att det är gentrifiering på gång. Vilket kommer innebära att de som inte har så bra ekonomi tvingas i slutändan att flytta därifrån. Jag kan ta ett konkret exempel från där jag själv bor. Penninggången i Högsbohöjd, som är ett område som är ganska slitet nu, har inte renoverats på rätt lång tid. Men hyrorna är väldigt billiga.
det bor människor där som inte har jättebra ekonomi. Alternativt inte tycker det är så viktigt att ha jättefin bostad, utan gärna lägger pengarna på något annat. Nu ska pennygången, för att Högsbo höjd börjar ju bli del av centrum. Det vet man ju, centrum expanderar. Därför har nu också Högsbo höjd inlämnats i centrum. Så nu ska också pennygången renoveras. Och det är ganska stor omvandling. Man talar om att man måste göra stambyte. Och i samband med det ska man byta ut badrum och kök. Det ska bli parkettgolv i alla rum. Det ska bli klinkers. Det ska bli balkong. Alla ska få tvättmaskin och torktumlare. Och det talas redan nu om att det kommer röra sig om en 60-procentig hyreshöjning. Alltså 60%, ni förstår, det är ju inte särskilt många som bor på pennygången idag som kommer att ha råd att bo kvar där. Vilket innebär att Göteborg blir allt mer segregerat. För pennygången är fortfarande en plats där man kan bo ganska centralt utan att behöva betala allt för mycket pengar. Pennygången är inte den enda plats i Göteborg som det här sker på. I Kanada så har några forskare myntat begreppet renoviction, alltså en blandning mellan renovering och vräkning. Alltså att man fastighetsägaren aktivt kan gå in och renovera så mycket att de faktiskt blir av med hyresgäster, som var ganska skönt då, från hans perspektiv, och bli av med och får in mer personer som kan betala lite högre hyra. Vi fick en väldigt lång lista på vad som skulle göras i våra bostäder. Till och med färgen på våra väggar har de bestämt. De ska vara bruten vit färg. Det är bestämt. Men det stod också längst ner att det ska tillsättas en grupp hyresgäster för att få hyresgästinflytande. Nu tänkte jag, men det här låter ju jättebra. Då anmäler jag mig till den här gruppen. För jag vill ju gärna ha lite hyresgästinflytande. Så då gick jag då till den här ombyggnadsvärdinnan, som hon heter, och sa att jag gärna vill vara med i den här hyresgästgruppen och fråga vad det går ut på, vad det handlar om och sådär. Och så pratade vi en stund och till slut förstod hon att jag kanske inte var jättepositiv till alla förändringar. Så då sa hon att ja, det är ju inte meningen att ni har något inflytande på huruvida processen ska bli av, vad vi ska göra eller hur höga hyrorna ska bli. Däremot får ni gärna vara med och välja dörrhandtag. Så vi får vara med och välja dörrhandtag i våra bostäder. Och jag skulle säga att det är rätt intressant. När jag gick därifrån så tänkte jag, är det inte det vi medborgare har reducerats till idag i våra städer? Kommunen frågar hela tiden, vad vill ni, vad tycker du ska staden se ut? Men i slutändan, va? Har vi något att säga till dem? Men vi kan möjligtvis få välja ett övertag på den här staden. Och jag skulle säga att det är ett av de stora problemen idag. Därför att vi lever, lite som Dalia tog upp och även ni har tagit upp, det är väldigt svårt att ha ett rejält inflytande om man inte accepterar den utveckling vi går mot idag, så är det svårt att ha någonting att säga till om. Och jag skulle vilja citera en kollega till David Harvey som heter Peter Marcuse, som också är väldigt värd att läsa. Och det här är ett citat som även David Harvey har använt sig av. Det är en liten kort dikt. Den går så här. The law locks up the man or woman who steals the ghost from the common, that leaves the greater villain loose, who steals the common from off the ghost. Den handlar alltså om att lagen låser in den som stjäl gåsen från allmänningen, men lämnar den större tjuven som stjäl allmänningen från gåsen. Och det skulle jag säga är den frågan som står på spel i våra städer idag. Vi har nästan helt och hållet reducerats till konsumenter i våra städer som kan tycka till om gångstråk, papperskorgar, övervakningskameror, ditten och datten, men aldrig kring den stora frågan, men vilken stad vill vi egentligen leva i? Tack! Tack. Emma, det ligger massa fina prenumerationserbjudanden från Fonesis där ute. Kan inte du skicka runt dem?
Så att ni som vill prenumerera på tidskriften Fronesis då får möjlighet att göra det. Det är också specialerbjudande att man då kan köpa David Harveys bok. Anledningen också. Samtalet har, som ni har sett, kretsat mellan två olika samtidiga processer. Dels entreprenörskapsstaden och dels den andra staden, den platsen som mer och mer flyttas längre och längre ut från staden. Jag tänkte, om vi nu ska prata om någon form av möjlighet och att ändå kunna påverka staden, och det är framförallt Majsa och Johannes, ni som båda på olika sätt har engagerat er i er stad. Kan ni berätta lite om era olika erfarenheter, och Johannes, berätta lite om vad ni gjorde i båda, för att ni var ju lite, det var ju någonting som ni inte var nöjda med. Ja, just det. Det var Jimmy då, som sagt, som gjorde saker i båda, inte mitt parti. Eller ja, de gjorde saker också, fast inte det. De borde kanske. Jag går där, som sagt. Alltså det är en liten stadsdel som har blivit ganska hårdant behandlad under 1900-talet. Rivits mycket och sådär. Jag tänkte på också när Katarina pratade också om att de här processerna har ju pågått ganska länge. Och vi har ju haft sådana här saker i Göteborg tidigare. Och det har hängt ihop med hur man planerar städer. Alltså Haga, andra arbetarstadsdelar som har funnits långt tillbaka i tiden, alltså som man då sanerade och flyttade ut hela befolkningen från egentligen, alltså ersatte dem med helt andra befolkningar. I Gårda då, så var ju tanken i Svenska mässan att man skulle göra om ett antal landsändning i huskvarter där, där det också bor, ja, vad ska man säga, annorlunda människor som liksom lever på ett annorlunda sätt kanske än standard liksom konsumenten så. Och ersätta dem då med parkeringsgarage istället då till besökande Svenska mässan. För att de skulle slippa gå liksom några extra minuter då, så skulle det bli om man la den någon annanstans här parkeringen. Och det arrangerades i då för att stoppa. Men jag tror det var inte bara det att, det är väl också det som man bör komma ihåg. För vi, jag tror vi är relativt ganska så här överens om problembeskrivningarna och vad som är dåligt. Så, där. Så det är intressant att bli liksom, vad kan man göra, hur ska man jobba, vad ska man hitta på konkret. Så. Vi försökte jobba proaktivt i det fallet genom att ta fram ett alternativförslag helt enkelt. Inte bara säga stoppa allt, utan vad ska vi göra istället? Hur skulle vi vilja att det såg ut? Går det att få in de här parkeringsplatserna om man absolut måste ha dem? Och ändå utveckla den här stadsdelen på ett bra och trevligt sätt så får en social blandning och sådär. Så det var väl det vi gjorde igår. Då handlade mycket om att ta kontakt med politiker, prata med politiker. Det blir så lätt att de är de onda där borta liksom, som är elaka och som inte förstår hur kapitalismen fungerar och så, som man måste liksom protestera mot. Och det är inte speciellt bra sätt om man vill förändra saker och ting, utan det är mycket bättre att komma nära de här människorna istället. Kom nära dem, utgå inte från att de är dumma i huvudet eller elaka eller onda eller någonting. De kanske bara aningen ordlysta, liksom. Behöver se the bigger picture, kanske. Och då är det jättebra att komma nära dem, diskutera, visa på möjligheter, förslag, alternativ som de lätt kan ta till. Och då måste man också veta hur politiken fungerar. Så det är, ju, det är väldigt viktigt att veta hur alltså, nämnder och alla sådana här saker, regelverket, formalen, fungerar. Och det tror jag säkert Majsa har erfarenhet också från sitt arbete. Alltså något som är fruktfullt är att man formulerar ett konkret mål. Att det inte bara handlar om allmän bildning eller ideologiarbete. För oss har det varit en fritidsgård, att öppna ett aktivitetshus helt enkelt. Det finns ingen just nu i Biskopsgården för äldre ungdomar. Och den som finns är för yngre ungdomar och är öppen 3 dagar i veckan. Så det finns ett stort behov. Och det andra är att göra att gå ut och prata med ungdomarna själva. Vad vill ni? Vad tycker ni? Vad finns det för behov? Vad känner ni? Vad brukar ni göra om dagarna? Vad saknar ni och så vidare? Och även att man kan representera dem man faktiskt pratar för. Alla ungdomar kan inte formulera sig, kan inte, vill inte heller. Men då gäller det att vi åtminstone är unga, vi ser ut som dem. Vi kan prata på samma sätt, föra oss på samma sätt. De flesta av oss i Pantrarna är uppvuxna i Biskopsgården, så man har liksom en lokal förankring på ett naturligt sätt. Deras syskon, äldre syskon känner liksom oss och så vidare. Men rösten i förorten är ju ganska svag. Politikerna tar sällan oss på allvar, så därför måste vi vara många. Och det har märkt att det viktigaste är att mobilisera, att skapa någon slags medvetenhet först och främst. Så det vi gjorde till exempel då för att få upp den här frågan om fritidsgården, det är att vi hade en kampanj, vi knackade dörr. Eller först hade vi ett medborgarmöte, vi bjöd in till att vi bjöd in politiker och vi bjöd in medborgare som bor i Biskopsgården att få kunna ställa frågor och sådär och ha ett samtal. Sen hade vi en namninsamlingskampanj där vi knackade dörr i hela Biskopsgården och fick ihop
lite över 1500 namn. Sen så har vi syns och hört och pratat med folk på gatan. Och sen anordnade vi en demonstration där vi sedan gick och stormade nämndmötet. Och det fick ju effekt och det blev också en sån här boost, liksom en självförtroende kick. Liksom, att shit, vi kan göra någonting, vi kan prata mot de här politikerna, vi kan säga till om vad vi tycker och så vidare. Och många blev oerhört inspirerade efter det. Och efter det, den stormningen, så fick vi beslut om att de skulle starta en utredning, skulle tillsätta en dialoggrupp och så vidare. Vi fick stomma två möten i och för sig, för att det skulle vara kvar. Men det funkar i alla fall. Och sen dess, det var i slutet på mars förra året, så det har tagit ett år nu då för oss att ha snart tre utredningar om olika lokaler. Vi har beviljade pengar och så vidare. Men under hela den här vägen har vi ju liksom hållit igång engagemanget och drivet hos ungdomarna genom att gå ut och fråga, vad vill du göra? Och då har till exempel varit många som råkat på läger. Så vi har anordnat lägerverksamhet på sommarna. Vi åkte, kom hem igår från en skidresa från Hopfjället. Vi har haft Bli Panterdag där vi har varvat ungdomar och liksom pratat om vilka vi är, vad vi tror på, att liksom, vi är inte olika, vi vill samma sak. Och det handlar liksom om att försöka få en översikt om vilka beslut påverkar mig. Den här kameran sitter uppe här. På vilket sätt är jag länkad till den? På vilket sätt kan jag liksom lägga min röst för att få det här att förändras? Men det blev så himla tydligt, för vi promenerade då på stadsdelsnämndens utskick när vi var i beslut. Och då fick vi märka för om det var 3 månader sedan att Torslanda genom ett medborgarförslag nu ska få ett aktivitetshus. Så medan vi ungefär ett år då har kämpat och snart valt sig att 3 olika nämnmöten och så vidare, haft flertal demonstrationer och ändå blivit kända kring i stan. Så rösten är... Bara snabbt, vad är ett medborgarförslag? Jag vet inte, jag är inte helt säker, det är ett flummigt, men jag tror att det är någon som har skickat in en önskan om att det finns ett behov i Torslanda där vi behöver aktivitetshus. Ja. Är vi en person i publiken som har koll? Så att vi bara kan... Ja, ett medborgarförslag är väl 10% av befolkningen ska skriva på en lista och sen ska det godkännas i fullmäktige. Men det är fortfarande rådfrågan, men numera så är det 2/3 som måste säga nej för att det ska bli negativt tillbaka. Så det är ett verktyg, men de försöker ju göra så man inte kommer igenom det där. Men, ungefär så. Det är helt enkelt, finns det något som heter medborgarförslag och man kan ta det som ett sätt att påverka sin lokala kommundel och sin stadsdelsnämnd. Men jag bara får fortsätta. Ni pratar med stadsdelsnämndspolitikerna. Förvaltningen. Och förvaltningen. Vad säger de? Säger de att skyller de på Göteborgs kommun eller känner de att de har möjlighet att påverka stadsdelen? Alltså så att då, man kanske liksom... Det är inte kanske stadsdelsnämndspolitikerna som... Alltså, jo, till viss del så skyller de väl på budget. Och det är klart, budget spelar ju roll. Sen är det väl hur man fördelar den här budgeten och att man kanske kan trycka lite på den och så. Men det har säkert du mer koll på. Men samtidigt så lägger de väldigt mycket ansvar på oss, har blivit, speciellt på senare tid. De ser oss liksom som någon slags isolerad aktör i Biskopsgården med... med någon egen vinning så där, att vi liksom har våra egna mål. Det har varit väldigt svårt att försöka förena tanken om att vi är en del av Biskopsgården, alltså en del av er i slutändan, och tillsammans så vill vi ha ett bättre Biskopsgården och det är inte, vi vill inte ha en gård för oss själva liksom. Vi vill ha för de här ungdomar som bor här som ni ändå representerar. Det har varit svårt. Katarina, du vill komma. Ja, jag ville bara komma in eftersom jag själv har erfarenhet av att ha protesterat kring skolnedläggningar och mött stadsdelsnämnden. Och den tydliga erfarenheten som jag också sen har läst på kring när det gäller forskning är ju att vi har ett ganska stort problem idag av att man fördelar ansvar neråt i organisationen, men man koncentrerar makt högt uppe. Vilket innebär att alla, jag tänker på det när du säger att ni får ta ansvar, men man har ingen makt. Och det som vi märkte när vi försökte få till, alltså i våran stadsdel så la de ner 4 skolor på 1 bräde. Ganska drastiskt beslut var det. Och när vi gick till stadsdelsnämnden så sa de, det finns inga pengar.
Nej, men då får ni väl säga till om mer pengar då, så att ni kan ha förskolan. Nej, men det kan inte vi besluta om. Det får ni gå till kommunfullmäktige. Och så gick vi till kommunfullmäktige. Och så sa de, nej men ni får ni diskutera med en stadsdelsnämnd. Så man blir skickad som en pingpongboll emellan. Och ingen har ansvar. Och det är en problematik som också flera forskare inom demokratiforskning lyfter fram idag. Att ansvaret, det är ingen... Alltså det sker en mängd beslut idag. Men som sker i så kallade privata offentliga partnerskap tillsammans med konsulter eller med fastighetsägare. Och i slutändan så är det ingen som kan stå till svars för de här besluten. Utan som medborgare så blir man skickad hit och dit helt enkelt. Ja, jag tyckte det var jätteintressant det du tog upp här. Jag tyckte det var jättespännande att lyssna på ert arbete också. Och det som du beskriver är, det kom en bok nu som var baserad på en enkätundersökning med många svenska kommunpolitiker som visade att kommunpolitiker känner en enorm frustration över att de har ansvar formellt sett men ingen makt och inget inflytande. Och att man också upplever då att väldigt mycket av beslutsfattandet sker i väldigt tillfälliga organ. Antingen om det är, precis som du säger, partnerskap eller konsultverksamheter och så vidare. Utan att när en ny fråga initieras så startar ett tillfälligt organ som beslutar om den här frågan som sedan upplöses och ersätts med ett nytt tillfälligt organ. Och för oss som medborgare så blir det här ett transparent problem. För att kunna utkräva ansvar så måste vi ju veta vem är det som har gjort vad här i den här processen. Och de här tillfälliga organisationerna omöjliggör ju i princip detta. Och en annan parallell utveckling är att det som vi ibland beskriver som en amerikanisering av välfärdsstaten. Det vill säga att man lägger mer och mer ansvar på olika organisationer som man då hoppas ska kunna ta över en del av de kommunala verksamheterna. Och det har vi sett i flera olika politikområden. Särskilt politikområden som inte tillhör den kommunala kompetensen. Det vill säga frågor som man inte måste göra som kommun. Skola, vård, omsorg är ju obligatoriska. Men integrationssatsningar, fritidssatsningar och så vidare är ju inte obligatoriska, det är frivilligt för kommunen. Och de lägger man gärna då i den här typen av organisationer där man lägger väldigt stort ansvar på olika enskilda eldsjälar. Och det här har man då kritiserat i termer av, dels i termer av liksom makt och inflytande, men också i det att kommunen då inte tar ansvar för de här centrala frågorna. Jag tänkte bara, vi kommer prata här framme på scenen ungefär 10-12 minuter till och sen tar vi gärna emot en diskussion mer och så planerar vi på att avsluta kvällen ungefär runt 7:30 så ni vet hur länge kvällen håller på. Vi har först Majsa och sen Johannes. Alltså, min erfarenhet är att kommunpolitiker visst har någonting att säga till om. Jag var på en debatt en gång i Backa och det var någon kommunpolitiker från Miljöpartiet där. Och jag haffade honom så här i pausen. Ah, hej, du känner till pantarna så här. För att vi har en miljöpartist i stadsdelsnämnden som vi har en ganska ambivalent relation till. Och som, ja, så där. Och jag berättade om våra dialogmöten, hur de brukar se ut. Och även om den här miljöpartisten. Och för han vet ju vem han är och så vidare. Några dagar senare så lovade han mig att han ska ta kontakt med den här politiken, miljöpartisten, i nämnden. För att höra hur det ligger till och om man kan göra någonting. Så gör han det. 2 veckor senare ringer den här miljöpartisten i nämnden mig och säger ja, jag pratade med den här miljöpartisten i kommunstyrelsen och jo, men det vill att vi ska ta upp det här då, på ett nämndmöte. Och det är något som vi har försökt driva på men som har varit helt som en vägg liksom innan. Så att, kan man liksom komma emellan och försöka påverka på det sättet så går det, tror jag. För det handlar också om att det finns en hierarki bland politikerna att de nämndgrupper som har lyckats bespara så mycket som möjligt har kunnat klättra sedan i hierarkin i den politiska stegen. Och det säger ju ändå någonting också. Men sen tycker jag ett stort problem förutom det här med att hänga med i byråkratin, det är språket. Det är att kan du förstå de olika processerna, kan du förstå de olika begreppen och termerna som förs. Då har du kanske någonting att säga till om, men så länge du inte har den kunskapen så är det väldigt svårt att veta vad man ska säga, hur man ska föra sig och presentera sig. Och det är ett problem som kan spegla sig i den här förorten kontra innerstadskamperna. Majorna har väldigt mycket aktiva medborgare liksom invånare, men de får ju också igenom allt mycket bättre och få gehör för det på ett helt annat sätt än vad vi i Biskopsgården. Eller Torsland är också ett bra exempel med medborgare. Ja, det är intressant det Majsa säger också. Jag tar upp för det
Och så här, det finns ju två sätt att påverka vad som görs eller vad som händer. Stadsplanering överhuvudtaget styrs av två faktorer. Det är liksom pengar och politik. Det är det. Har man något av dem så kan man göra saker. Har man båda två, då kan man göra väldigt mycket saker. Liksom. Har man inget av dem så blir det, är man ganska utlämnad. Så att om man då inte har en massa kapital, då blir det ju att man behöver påverka politiken. Man behöver ta sig in i politiken på olika sätt. Liksom. Det är inte, det enda sättet att göra det är ju inte att, så att säga, fronta och liksom stå utanför och liksom ropa megafoner, om du förstår vad jag menar. Sådär. Som man ju ofta tror, därför att vi lever allt mer i en servicedemokrati där liksom politikerna är någon sorts, de är ju anställda för att serva oss på något sätt med saker vi vill ha, alltså så blir vi surade om det inte blir som vi har tänkt oss. Liksom. Istället just för att se att det är våra representanter, för vi borde ju vara där också, så att säga. Alltså jag menar, det vad som verkligen behövs är ju att förstå politik, hur fungerar den? För det som Harvey, man behöver Harvey för att förstå hur kapitalet fungerar, och det är väldigt viktigt, så bör man ju också lära sig hur politik fungerar. Och hur det, alltså hur det systemet ser ut och hur man kan då pilla med det, som ni ju upptäcker allt eftersom. Alltså vilka man ska prata med, vilka, hur man driver frågor och såna saker. Och det är jätteviktigt, och jag tror att det är... Där tror jag man kan göra väldigt mycket mer för att få en förståelse för hur politik fungerar och hur situationen ser ut för politiken. Därför att det är inte som sagt att de är onda eller dumma i huvudet eller något sådär. Men det är så oupplysta ibland. Så men det är inte ondska liksom. Men det är ju bara saker som, till exempel när vi pratar här nu om pengar. Att man ska göra saker, man vill liksom göra saker. Så behövs ju pengar för att bygga, man behöver allokera kapital på något sätt. Då blir det ett problem om vi har just hur vi bygger våra städer. Att vi har byggt våra städer så att vi har finansierat en massa villor till exempel som ligger utanför kommungränsen. Så allt kapital som ligger i fickorna på de här människorna åker ut utanför kommungränsen. Och då blir vi en fattig kommun, så att säga. Och så har vi en massa rika kommuner runt omkring som då inte bygger hyresrätt utan bara ser till att dra till sig rika människor och samlar upp sitt kapital på sitt sätt då. Och det blir ju då ett, då får man det här problemet just, då får man den här kommunala konkurrensen som Katarina var inne på, där man ska, och som Dahl också var inne på, där man ska försöka visa upp sig och liksom vara märkvärdig på något sätt, dra till sig folk sådär. Och börja konkurrera emellan sig också, olika kommuner, istället för att försöka hjälpas åt för att ta makten över det här istället. Så att, det jag tror jag också är väldigt viktigt att förstå hur politiken fungerar, den dimensionen. Jag tror att det är en jätteviktig poäng, men sen tror jag också att man måste tänka på att den här processen, alltså den här föreställningen om att politiker inte har makt eller politiker har inte inflytande och så vidare, det är ju inte en process som har skett liksom av en slump, utan det här är ett tydligt effektivitetstänkande. Och där talar man inom förvaltningsteorin ibland om new public management, som är liksom en nyliberal tankeströmning då. Och ni känner ju säkert till det här citatet av Reagan, att government can't solve the problem, government is the problem. Det vill säga att politik är grus i maskineriet. Och för att få effektivt beslutsfattande så måste vi bort med politiken. Vi måste bort med det demokratiska inflytandet. Vi måste bort med deltagandet. För det försämrar och saktar ner politiska beslutsprocesser. Och det finns en rad studier. SNS kom ju med en studie förra året som visade att det fanns inga effektivitetsvinster i valfrihet. Och den blev ju oerhört kontroversiell och omskriven. Men det finns faktiskt inget stöd på för att det här skulle innebära större effektivitet. Tvärtom finns det studier inom planeringsteorin som visar att om man bjuder in medborgare väldigt tidigt i planeringsprocessen så kan det vara en effektivitetsvinst, för man slipper överklaganden och problem senare. I Sverige har vi en tendens att bjuda in medborgare ganska så sent i process där det i princip redan är avgjort. Och då blir det ett effektivitetsproblem. Så det finns lösningar och det finns forskning som visar på att den här effektivitetssträvan faktiskt inte har någon förankring i den politiska realiteten. Men det är ett problem så länge vi har den här effektivitetsretoriken. Det blir då ett problem både i termer av deltagande men också i termer av politiskt ansvar. Jag tänkte nu avsluta med en fråga som jag vill ställa till alla er tre. Och det här handlar ju lite om att... Alla får vara med såklart. Om man då ser, vi har ju pendlat mellan två, alltså två diskussioner, alltså varumärkesstaden, dra till sig entreprenörskap, den spännande staden, och det låter ju väldigt mycket som en bild av Göteborg. Och om vi då ser att det som har diskuterats i arkitekturdebatten i Göteborgs-Posten, så har alla hyllat med jättestor glädje att vi nu har en stadsarkitekt.
Och det ses som liksom, det här, nu har vi liksom tagit oss ett steg närmare lösningen på problemet. Men här någonstans i samtalet här pendlar kanske mer åt en aktiv välfärdspolitik. Så att jag skulle vilja att ni på något sätt pratar lite kort om sambandet stadsarkitekt aktiv välfärdspolitik. Vad bör då en stads fokus ligga och hur hänger de här två ihop? Ja, alltså det finns ju en logik då i den här nyliberala statspolitiken och det kallas för trickle-down-tänkande. Och här är utgångspunkten att om vi bara får hit de här turisterna och de här nya företagen och de här som då kommer och investerar och bosätter sig här, så kommer de att konsumera och de kommer att investera och pengarna kommer att magiskt förflytta sig ner från dem till kommunen och sen omvandlas per automatik till staden i sin helhet. Och trickle-down-tänkandet kommer från tredje världen, alltså till, vad heter de? Världsbankens politik. Det är därifrån den här föreställningen emanerar. Och man kan säga, som jag upplever städer, så har man ägnat sig åt den första delen i det antagandet, det vill säga att locka hit den. Den andra delen, alltså hur den här omfördelningen ska se ut, den är något underutvecklad. Och jag tror att det är viktigt att påpeka, och det var lite det som du var inne på också innan, Johannes, att historiskt sett så finns det ingen som helst indikation på att det skulle finnas en motsättning mellan framsteg och välfärd och gemenskap. Alltså tvärtom så är ju Sverige ett strålande exempel på att det verkligen finns ett väldigt tydligt samband. Och Sverige har ju haft en aktiv planering och en aktiv jämlikhetspolitik där man verkligen har satsat på att förnya och förbättra och att bygga. Man talade till exempel på 30-talet om att man skulle bygga drömvåningen för existensminimum. Så det har ju funnits en föreställning om att de här två olika perspektiven och synsätten går att kombinera. Men idag har vi, och jag håller verkligen med dig Olav om att det här är två helt olika processer. Jag förstår inte när de här två politikområdena, alltså framsteg och välfärd, när de kommer att skiljas åt så här radikalt. För mig är det oerhört paradoxalt och märkligt. Och jag tror att det beror på att man förlitar sig på det här trickle-down-tänkandet och den här automatiken då, som vi dessvärre hittills inte har sett någon som helst indikation på. Nej, det finns väldigt lite forskning faktiskt som kan visa att det skulle finnas någon trickle-down-effekt. Och särskilt när det gäller städer så är det flera, bland annat en man som heter Eric Swinnerdow som var doktorand till David Harvey, som gjorde en ganska stor studie utav såna här lyckade projekt då, som Bilbao-museet till exempel, eller Guggenheim-museet i Bilbao, som, där han visade att det finns ingen trickle-down-effekt. För att kruxet är att de pengar som kommer in, de måste ju in i maskineriet för att upprätthålla den här attraktiva staden, så det kommer nya konsumenter, så att man inte är ut ur spelet, så att säga. Och här skulle jag säga att där ligger det dilemmat då, och jag som är en skeptiker lite då när det gäller stadsfrågor, skulle nog säga att det är viktigt att fråga hur kommer det sig att vi får en stadsarkitekt idag? Och vilken roll kan han spela? Och varför var vi utan en under lång tid? Och att vi var utan en, det finns man kan lägga många förklaringar på det. Men en av förklaringarna hade ju att göra med att man decentraliserade stadsbyggnadskontoret, man decentraliserade hela stadsplaneringen ut i olika projekt. Man tänkte olika områden. Och man överlade också ganska mycket ansvar på olika företag eller olika kommunala bolag som Älvstrandsbolaget till exempel. Och då behöver man inte en man som sitter vid rodret, därför att det är olika delprojekt som ska klara sig ganska bra själva. Idag så har det funnits en kritik mot detta, med rätta. Men vi ska också komma ihåg, vad är det för situation vi har idag? Jo, idag har vi situationen av att det är jättemycket tal om den här attraktiva staden, den trivsamma staden, de härliga gatorna som vi alla har jättemycket tid att flanera runt på, dricka kaffe och sitta och Facebooka på. Man kan gilla, man kan checka in när man går in på en viss gata och man gillar gatan på Facebook och så vidare. Och det här innebär ju att det ligger helt rätt i tiden att få någon som är duktig på att uppmärksamma de här olika stadsdelarna och de olika gatorna, och att vi alla
blir väldigt upptagna vid utseendet på gatorna och kanske lite tappar de mer strukturella frågorna. Så att jag skulle nog mer ställa frågan, alltså han har ju precis börjat på sitt jobb, men frågan är ju mer om han tar upp de strukturella frågorna. Varför har vi den stad vi har? Eller om han blir den här inredningsarkitekten för utemiljö som får oss alla att intressera oss för olika dörrhandtag och färger på väggar och uteserveringar och så vidare. Jag vet inte. Det är en öppen fråga fortfarande, tror jag. Men jag tror det är viktigt att ställa frågan. Vad har han, vad kommer han spela för roll? Ja, det är en viktig fråga. Men, eller rätt sagt, och jag tror ju att det är återigen viktigt att komma ihåg det, att det är ju inte så att man tillsätter någon tjänsteman, eller ja, förhoppningsvis är inte några politiker som tror det i alla fall, att man att som sen ska sitta och bestämma och vara man över ordet, så att säga. Och, liksom, det har vi haft tidigare på andra poster. Men grejen är det att det, däremot tror jag är det ju väldigt bra att du har någon som kan vara en spindelnät och dra ihop alla de här trasiga förvaltningarna och bolagen alltihop och försöka skapa en linje när man bygger en stad som förhoppningsvis då ligger i överensstämmelse med den översiktsplan vi har, för det är där vi uttrycker då tillsammans vad vi vill ha för stad, och så röstar vi på partier och så vidare, så har man översiktsplanen. Och Göteborg har en väldigt bra översiktsplan i, så på pappret, där man just tar upp det här som jag tycker är väldigt bra med blandstad, och det är alltså olika sorts blandning då, även naturligtvis social blandning, att det finns olika sorts människor blandas och träffas och så. Det är jättebra. Jättetrevligt. Sen gäller det att omsätta det i praktiken och få det att hända, så att säga, i den fysiska verkligheten. Och det är ju lite svårare. Och det hänger ihop med att bygga saker är, behövs det kapital till. Det är liksom, om så länge man inte lever i någon feodalstat där man drar upp slavar och gör det eller något sånt där, så är det kapital som behövs för att bygga saker. Fritidsgård eller vad som helst. Det är någon som har betalt för att bygga det, sätta ihop det. Så, ja, om man inte har byggemenskaper, det är ju liksom, kan man ju testa nya sätt förstås att göra saker på utan kapital. Men för det mesta så är det. Och det betyder att då måste man ju få människor att tycka då, alltså folk som har kapitalet, det är intressant att lägga det kapitalet i Göteborg till exempel istället för Partille eller vad det är för något annat. Att tycka det är intressant att till exempel lägga kapital i Biskopsgården till exempel eller något annat ställe. Och det är det som är problemet. Och då kan man säga så här, men då kan man ju strunta i det, alltså kan man ju tycka då istället. Men samtidigt kapital är också det som gör att vi kan ha barnomsorg och liksom, alltså den här grundläggande välfärden som vi pratar om. Kapital betalar ju det också. Så att säga. Så att vad jag lite för att koppla till den, där kommer jag på välfärdsstatsfrågan och statsarkitekten. Jag tror att statsarkitekten, man ska spela ner det där. Det har så mycket snack om det. Det är inte någon, det är liksom, han är bra, den killen som är, men det är inte, han liksom är ingen trollkarl eller något sånt där. Så det är en liten tjänsteman som ska försöka göra ett jobb här som är jävligt svårt. Det intressanta är våra politiker och våra politiska partier, vad vill de? Och som Daniel pratade om den visionsdokumenten, varför har inte partierna, eller de har ju det på ett sätt och vis, med lite otydliga visioner och går till val på det och står och slåss så att säga, med varandra om olika visioner, olika mål för städerna som man då kan rösta på liksom, eller vilja tala för eller emot. Så att, och det där skulle jag, det är någonting jag skulle vilja se över, att man slutar vrida om armen på tjänstemännen nödvändigtvis, det kan man göra också för all del, men vill de använda politikerna, vad vill de egentligen? Vad är deras, liksom, deras visioner? Vad är deras politiska mål då för stan? Hur vill de att stan ska utvecklas? Jag menar, det är det vi behöver komma till. Ja, eller vad vill invånarna snarare kanske, inte politikerna. Men jag vill knyta an till det du sa innan. Jag tycker inte man ska behöva sälja in sig. Jag tycker inte man ska behöva sälja in en vision om att det här är bra, för det här behövs och så. Det ska finnas, det ska vara givet i alla stadsdelar. Ska vi ha fungerande verksamheter, ungdomsverksamheter, fritidsgårdar. För det låter lite som första gången vi stormade ett SDN-möte, så var det en som sa att men gud vad kul med entusiasm, det är jätteroligt, det här är en jättebra marknad, en bra marknadsföring för Biskopsgården. Och det blev såhär, fast det här är ingen marknadsföring, det här är liksom på riktigt och det här är, ja, det är frustration, inte entusiasm liksom. Ja, så förlåt. En del där, Friskbergstorget, om vissa om ni vet, det huset som står där har ju blivit utsett till Sveriges fulaste hus. Och det är ju någonting som de invånarna har tagit åt sig lite och skämtat med, men ja, helt skämt är det väl liksom inte. Men så har man försökt då rösta upp det här Friskbergstorget. Man har lagt ner flera miljoner på att renovera en tunnel. Man har också lagt om stenplattorna på gatan. Och man har satt upp en stor banderoll med, ja, nu satsar vi på Friskbergstorget med olika sådär företagsnamn.
Och det blir lite som ett hån. Alltså sådär, glappet mellan vad den fysiska omgivningen, vad gör det när samtidigt Sjumilaskolan ska stängas ner? När vårvinden bara har öppet 3 dagar i veckan istället för 5. När vi inte pantrarna i 1 år har försökt att syns inte få en fritidsgård för äldre ungdomar. Så att, jag vet inte, jag ska inte snacka så mycket om stadsarkitekten för jag vet inte så mycket om det där. Men ja, hoppas han kan göra ett bra jobb i alla fall och få en översikt. Men samtidigt måste man också vara medveten om att när man pratar om att det behövs mer en pragmatism eller att vi behöver liksom konkreta mål så får man inte glömma att det finns alltid en ideologi bakom de skrivelserna ändå. Alltså social hållbarhet, vad är det för någonting? Jag har inte fattat vad det är. Så att man får synliggöra det politiska bakom även konkreta och praktiska. Tackar. Nu... den ena micken går runt och vi tar 3-4 frågor. Och, eller om ni har en fråga, säg vem den är till. Och om ni har en liten mer av ett åsiktsinlägg, försök hålla det kort så vi har tid med flera i pluralismens namn. Jag har varit kommunalpolitiker i Göteborg i 30 år. Bland annat medlem i byggnadsnämnden. Jag var väldigt förtjust i ditt anförande där. För att även som byggnadsnämndsledamot känner man sig ganska hjälplös. För det som du säger, det är kapitalet som bestämmer. Vi gör ju planer efter byggherren eller fastighetsägaren skisser. Och vi har oerhört lite inflytande. Och stadsarkitekten kan det nästan glömma. Han har inget inflytande alls. Som inte ens byggnadsnämndens ledamöter har det, så har han ännu mindre. Bara säga kort, för det, så är det. Så det är viktigt att konstatera. Och det är därför som det juridiska demokrati vi har på stadsbyggnadens område är liksom inte blir något sen i verkligheten. Men det jag menar, det är det, och det beror på utvecklingen och sen, som vi har varit inne på senaste decennia. Men det är det vi måste vända om. Va? Så att det är vi som folk naturligtvis och våra representanter då, valda representanter, som gör ritningarna. Och sen får kapitalet komma in och bygga det vi vill ha, så att säga. Skicka micken upp där till mannen i ljust hår. Hej, Jimbo. Jag undrar dig. Och jag tycker det är fantastiskt att du går ut så hårt med att du är socialdemokrat. För att hela mitt liv så har jag kämpat emot socialdemokratiska partiets verksamhet här i Göteborg. Jag har ju varit med i SSU, så jag vet ju vad jag pratar om. Och det var precis alla områden. Och lite känns det som om vi pratar om jul utan att ta upp jultomten. Därför att arbetsmarknadspolitiken har varit det som jag alltid har hört. Och allting har styrts av att vi får jämn fördelning av snickare i arbete. Och innan du tar upp det så kommer du absolut ingen vart. Du måste tänka, och jag kommer att följa dig. Det är att jag vad du har lagt på dig. Jag vill se att du tar upp arbetsmarknadspolitikens påverkan på Göteborg. Jag tror att mängder av de här 2 områdena som du pratar om, de står som reserver för att vi ska få jämn tillgång till platser för byggnadsarbetare. Det är min idé i alla fall om hur det fungerar. Alltså naturligtvis, det är ju jätteviktigt med arbetsmarknaden och hur den fungerar och att folk får jobb och sådär. Återigen så är det ju inte allt som har med den fysiska planeringen att göra, hur gatorna ser ut eller hur som står och så vidare, utan det finns väldigt mycket socialpolitik som inte är så att säga stadsplanering och stadsprogram. Men jag kan bara säga det, just för att få in i områden där man behöver få mer arbetstillfällen och så vidare, så är det ju också extra viktigt att man har med sig hur man kan skapa ett småskaligt näringsliv i de här miljöerna. Så att det finns utrymme då för folk att skapa sina egna företag och liksom få en inkomst och så. Vi har en man där borta. Jag behöver inte mikrofon. Det var så här att för några år sedan så blev det bud i att Södra Älvstranden skulle bli ett unikt projekt. Och vi satte till grupper och vi gjorde den ena än det andra för att engagera sig om. Och så kom resultatet i form av arkitekttävlingen som på den utställning som blev
Katarina, jag gissar att du vill svara. Eller kommentera och svara. Jag var ju projektledare för ett av de lagen som var med på Södra Älvstranden. Och det var väl kanske min första dust med kommunen där. Eftersom vårt lag la fram ett förslag där vi föreslog. Vi jobbar mycket med integrationstemat. Och det, vi gjorde både analyser rumsligt, men vi tittade även på. Vi tog frågan faktiskt på allvar. För jag vidhåller att. Ansatsen för dialog Södra Älvstranden var väldigt bra, för att vi fick frågan vilken stad ska Göteborg bli för att vara bra för alla göteborgare. Och det är en bra fråga, för det är inte vad vill du, utan man måste tänka högre. Och det vi föreslog var att man skulle bygga bostäder, hyresrätter under allmännyttan för, på Södra Älvstranden, och att hälften av lägenheterna skulle reserveras för människor. Det skulle vara låga hyror och de skulle reserveras för människor som kom från stadsdelar där man statistiskt sett kan se att man aldrig flyttar, att man flyttar inte till centrum helt enkelt, som ett försök att bryta segregationen. Och det var egentligen mer ett inlägg för att få igång en debatt kring segregationen i Göteborg. Och vi fick då veta att våra förslag inte kunde behandlas i dialog Södra Älvstrandsprocessen, eftersom vårt förslag var politiskt. Och grupperna hade inte fått i uppdrag att komma med politiska förslag, utan förslag om hur den goda staden ska se ut. Vilket jag uppfattar då som ett ganska politiskt uppdrag faktiskt. Men jag tror att man måste också se att styrning görs ju både genom beslut och icke-beslut. Och vad man benämner som politiska och icke-politiska beslut. Så frågar om till exempel den situation jag själv befinner mig i, alltså hög renovering med hög hyreshöjning, det är inte en politisk fråga, utan det är en fråga för hyresgästföreningen. Vilket ju innebär att segregationen kommer att öka när vi får de här exemplen i staden. Så det är inte bara en fråga om hur kan man bygga nytt billigt, utan hur bevarar man det vi har utan att det blir så höga hyror. Och där, det tror jag är jätteviktigt att se politikens styrningsformer i detta. Vi har tre stycken personer som viftar i publiken, och vi kanske bryter det och sen avslutar vi här framöver med en runda från alla. Så vi börjar med mannen med glasögon. Tack för en intressant diskussion, intressanta presentationer. Jag tänker på en sak. Jag tycker jag ser med en skillnad mellan Majsa och Johannes i resonemanget. Och David Harlen har ju skrivit en annan bok som heter Den globala kapitalismens rum. Och där skriver han om, han tar ett exempel, organisationer från Europa och USA som jobbar med mänskliga rättigheter, som har en idé om mänskliga rättigheter som väldigt många kan skriva på för. Men så kommer till fabriker i Kina där barn arbetar. Och där är kraftfulla organisationer, de har det här som du pratar om, så de har resurser för att påverka ekonomiska och politiska, som ni båda är inne på. Och de kommer dit och de lyckas genomföra den här reformen och avskaffar barnarbete i de här fabrikerna. Problemet är att när forskare kommer dit ett halvår senare så är många av de här barnen i barnprostitution. Och jag tycker mig, alltså, jag tänker bara på ert projekt med pantrarna. Vad skulle hända om en grupp som Jimbo kommer dit med en idé om hur den här verkligheten ska se ut, kommer dit med starka krafter, ser till att förändra det. Men sen lämnade. Då skulle jag säga att det är mycket mer effektivt och långsiktigt att försöka förändra formerna för
vilka som får delta i det politiska samtalet samt också jobba tillsammans med de människorna som bor där. Jag kanske tillskriver dig någonting du tycker nu, men ni kanske kan reflektera. Jag har något barnposition. Ni får vänta med att svara på det. Jag vet inte det handlar om. Jo, jag skulle vilja säga två saker. Dels att jag tycker att i allt nytt bostadsbyggande så borde det ingå en allmän lokal för alla de boende i huset som skulle lösa många grejer, som till exempel det här med att folk känner sig ensamma, segregation och såna här saker. Sen det här med kollektivhus. Det finns ju tydligen ett ganska stort tryck efter det, men det går ju alldeles för långsamt. Det byggs ju alldeles för lite av kollektivhus. Och det skulle ju också lösa en massa grejer. Ungdomarna står ju på kö och det är alldeles för dyrt med nyare bostäder. Och där skulle det ju också bli då troligtvis rätt så relativt billigt. Och även där skulle man ju kunna förhoppningsvis bryta en del av segregation. Så att där får vi antagligen då hoppas på en prioritering och kanske göra som i Biskopsgården, ligga på så att det kanske kan bli någonting av lite snabbare. Tack. Mm. Jätteroligt att debatten är igång. Jag skulle bara vilja slå ett slag för att på Stadsmuseet sista onsdagen i varje månad klockan 17 så har man någonting som kallas för mellanrum. Där ja, man följer Göteborgs, kan man väl säga, utveckling både i staden och även i sociala och så vidare. Och Björn Silsjö, vår nya stadsarkitekt, var där för ett par veckor sedan och presenterade. Och gjorde det, måste jag säga, väldigt bra. Jag var också lite småkritisk och det har man väl rätt att vara. Men han hade varit runt och jämförde Göteborg med andra städer runt om i världen, en halv miljon stad, en hamnstad. Och man ser vilka problem som kan uppstå. Och nu skulle han ju dra de stora, så att säga, riktlinjerna för att man ska bygga på Norra Älvstranden, Bananpiren och runt om. Så jag tror att det är väldigt viktigt att träffas där nere på onsdagar, sista onsdagen i varje månad klockan 20. Tack! Jag vill bara ansluta till det som togs upp tidigare om Södra Älvstranden, för det är ett ganska intressant exempel. Apropå att vi har två föreningar här, jag tänker på dels Pantrarna och dels Jimby. Därför att det var så här runt Södra Älvstranden att mycket av debatten, det som föregick att kommunen började organisera medborgargrupper, olika grupper som skulle analysera och komma med förslag, det var ju att det bildades en informell grupp av intressenter i området, nämligen Järntorgsgruppen, som ABF en gång var med och tog initiativ till. Men den gruppen kom att ställa till en del oro av att man började driva debatt. Och då visade det sig att det var ju både Folkteatern, det var Pustervik, det var ABF, det var LO, det var aktörer inne på Laghuset och så vidare som drev frågorna. Och det slutade med att kommunen själva ville börja organisera det hela. Och då körde de det lilla trevliga knepet att faktiskt knyta in flera centrala aktörer ifrån den fristående gruppen in i sina kommunala projekt. Och gav dem uppbetalda uppdrag, vilket innebar att den fristående rösten som Järntorgsgruppen hade utgjort, mer eller mindre, dog ut. Och där skulle jag vilja med de erfarenheterna peka på vikten av att de här, alltså framförallt medborgarrättsrörelserna här i staden, för tillvaratagandena av olika medborgarperspektiv och enskilda föreningar med fokus på stadsfrågor, att det är jätteviktigt att de finns och de fortsätter att verka i, så att säga, i fritt ifrån att, så att säga, knytas in i apparaten, i statsapparaturen. Det är viktigt med fria röster, det var det jag ville bidra med. Majsa, vi börjar från din kant. Ja, Carl, jag vill svara på din fråga. Jo, men när ytterligare aktörer tar sig in och har en idé så är den aldrig direkt förankrad i de lokala behoven. Och det, alltså, själva engagemanget, det i sig är viktigt, tycker vi. Det är en del av kampen, det har ett egenvärde. Men sen är det väldigt effektivt att andra aktörer kan komma in såklart utifrån om de har kapital. Men och alltså vårt syfte är inte bara att ha en lokal och sen får de spela tv-spel eller biljard. Det är inte det som är syftet. Liksom. Syftet är att skapa en politisk medvetenhet, se förankring, var är min plats i staden och så vidare.
även om det är väldigt effektivt. Men det är kanske snarare man borde syfta på att de här fria rösterna borde få mer gehör från politiker. Och, att man, och även om det skulle komma in andra aktörer, privata aktörer, så får de i så fall backa med sina visioner. Utan då får det vara en väldigt öppen fråga. Okej, men hur vill ni sådär? Och så får de liksom leda projekten i så fall. Men annars så jag menar, det finns ju exempel i Teen Dream som startade ett ungdomshus på Backaplan. Det är också något utifrån projekt man tänker att det ska finnas ungdomsgårdar. Det är skitbra att satsa på det. Det som problemet är bara att den ligger liksom mitten mellan Backa och Biskopsgården. Vilket gör att varken ungdomarna från Biskop åker dit eller Backa, så det står tomt nu. Och det är liksom ett sånt flopp liksom, som man får ta hänsyn till den lokala personen som finns på behoven. Är det här sista man får snacka? Yeah. Ja, men då vill jag också bara säga att vi i Pantrarna har arrangerat att Bobby Seale, grundaren för Svarta Pantrarna i USA, ska komma hit. Han kommer hit till läget om till 1 maj. Så vi ska ha 3 dagars event. 1 maj blir Biskopsgården, 2 maj blir här på ABF och 3 maj blir på Göteborgs universitet. Ni är hjärtligt välkomna. Ja, 3 maj här. Okej. Okej. Ja, jag tänker inte försvara barnprostitutionen alltså då, eller något sånt. Men det är väl en viktig fråga du tar upp, tror jag. Och jag tror att vi i vårt land, och kanske för, på det sätt vi har byggt städer, vi har ju haft något, väldigt mycket något som heter grannskapsplanering. Tanken var att bygga små enklaver, så skulle det vara liksom små samhällen, där man, små moderna byar kan man säga, de skulle bestämma själva och sådär. Det, och det där har vi med oss väldigt starkt. Jag tycker väl lite som Harvey, kan man säga, att... rätten till staden är något mycket mer än enskildes fria tillgång till stadens resurser. Det är en rätt att omforma oss själva genom att omforma staden. En sådan rättighet kan inte vara individuell utan måste vara kollektiv, eftersom omvandling kommer an på gemensam maktutövning som gör det möjligt att omforma urbaniseringsprocesserna. Jag tycker att vi har en stad som heter Göteborg. Och där ska alla få med och bestämma, oavsett vilken stadsdel man bor i. Det vi har den staden tillsammans, vi hänger ihop allihopa. Det är liksom hela staden som gäller. Då är det inte som att, jaha, du bor i Linnéastan, ja, då ska du bestämma vad som händer i Linnéastan, det ska inte jag lägga mig för att jag bor i Majorna eller Koltorp eller sådär. Eller typ, om du bor i Biskopsgården, då får inte, ska inte du komma hit och säga hur du tycker att det ska vara i till exempel Vasastan, för det har inte du med att göra. Så att säga. Det är inte den inställning som jag har i alla fall när jag stas med, utan vi hänger ihop allihopa här. Och det, nu har vi inte haft en planering, vi har haft en planering som splittrat oss på många olika sätt och försökt trycka undan åt oss åt olika håll. Då vill jag, tycker jag att man ska överbrygga det istället. Jag tycker det är jättebra om det kommer människor från andra stadsdelar till där jag bor och har synpunkter på hur min stadsdel ska utvecklas och förändras. Det är jättebra. Och jag har mer än gärna synpunkter på alla andra stadsdelar och min egen och hur den ska utvecklas. Och, så. Och även andra städer för all del i Sverige, hela Sverige och hela världen. Så. Ja, men det, vi hänger allihop liksom. Så det är min inställning till det. Sen så tror jag också att det, vi behöver, innan man liksom tar ställning för vissa, det blir så att man får känns som att vissa saker är rätt och så liksom låser man sig som på olika positioner. Mycket av det där måste man liksom våga fundera lite kring. Hur kommer det sig att man har såna idéer om hur saker ska vara så där liksom. Och mycket hänger ihop med, och våra politiker behöver fundera på makthavare, ekonomiska makthavare behöver fundera över det också. Därför det kommer sig att man behandlar till exempel Pendelgången som ett då stort megaprojekt, eller vad man ska säga. Alltså det byggdes ju naturligtvis på det viset, va? Men jag menar, det är just det vi vill komma ifrån. Att kunna se till exempel, måste vi då renovera alltihopa liksom i ett svep och då få undan alla människor som är där nu och ersätta dem på något sätt? Kan man tänka sig att låta de enskilda husen utvecklas för sig själva, så att säga, få egna liv och liksom något renoveras, något görs inte och så vidare. Liksom, så att det blir liksom, du slipper de här stora modernistiska svepen som liksom krossar hela stadsdelar och så. Och det gäller ju många områden i vår städer. Problemet är att vi har kvar den logiken i vårt tänk när det gäller stadsplanering. Det blir så här, ja, vi behöver ju entreprenörer. Då har vi ett entreprenörshus för 500 miljoner som vi ska lägga liksom här. Och sen blir det stort hus, så skriver kreativitet på det och så ska det komma massor med folk dit och vara kreativa. Istället för att se hur kan vi liksom ta vara på de krafter som finns i olika ställen i staden. Inte för att de har så rätt till sitt område, på sitt territorium på något sätt, utan mer bara, vad kan vi lära oss av de här människorna? Vad är det som behöver hända här? Vad kan man ta fasta på? Det finns ju massa idéer och kreativ kraft och liksom saker som kan växa fram. Och som man kanske bara behöver stötta lite grann. Liksom. Man behöver inte gå in och säga så här ska det vara, så där ska det vara. Men jag tycker definitivt att man ska få synpunkter och vara med och diskutera hur liksom hela stan ska utvecklas, självklart. Tack! Tack för mig!
jag tänkte börja i din kommentar och slippa över till din och sen Lena och Rikas, hoppas jag. Börja med i bostadsmarknaden. Jag tycker att vi har ett jätteproblem idag faktiskt, att vi har en väldigt snäv idé om vad en bostad är. Vi skulle behöva tänka om där, ganska många var. Därför att det skulle behövas kollektivhus, alla möjliga former utav olika typer av boende. Olika typer av lägenheter, olika upplåtelseformer. Idag är vi så otroligt fokuserade på bostaden som ett statusföremål. När jag var i Stockholm förra gången så fick jag höra att den sammanlagda skulden till banken på Söder är 50 miljarder kronor. 50 miljarder betalar man eller har man i skuld till banken på Söder. Och så tänker jag på vad som händer i Grekland idag, den här stora ekonomiska krisen. En forskare som var här i februari som vi hade bjudit in, som heter Antonis Vradis, som forskar om vad som sker i Grekland nu. Han berättade alldeles nyligen för mig att man på flygplatsen i Aten kan se män i kostym gå omkring. Men man misstar sig om man tror att de är på väg någonstans. Därför att det här är män som har haft jobb, men nu är arbetslösa och hemlösa. Så de bor på flygplatsen för att det är en plats där de känner sig mer hemma helt enkelt än på gatorna i Aten. Och det är en paradoxal utveckling vi har i Grekland. Och jag tycker att vi pratar alldeles för lite om den ekonomiska krisen i Sverige. Jag tror Sverige är nästan enda land i Europa som inte pratar särskilt mycket om den ekonomiska krisen. Och det är också en styrka med att läsa David Harvey. För vad David Harvey gör är att han visar hur våra städer förändras när vi genomgår stora ekonomiska kriser. Och jag tror att det är viktigt att tänka på det. Därför att den här tiden som är just nu, även om vi inte har pratat så mycket kris här i Sverige, så är den här tiden en möjlighet att uppfinna staden på nytt. Och här skulle jag vilja komma lite till din fråga då, kanske. Därför att jag skulle vilja prata lite om, väldigt, väldigt kort, om Hamburg. Därför att i Hamburg så var det precis så, det finns ett problem som har att göra med att ta tillvara på goda krafter. Därför att det var precis det man gjorde i Hamburg. Man hade massor med kreativa människor som gjorde massor med roliga saker på stan. Och som man såg och uppmuntrade och ville ge lokaler. Och som man också sa, det här är ju ett jättebra varumärke till Hamburg. Vi är den nya kreativa staden. Då gick man ut 2009 och skrev ett manifest som heter Inte i vårt namn. Därför att vad man såg var att man utnyttjades. Alltså konstnärer utnyttjades för att få olika ateljéer i fattiga områden som sen blir attraktiva och så kan man flytta in välbetald medelklass och så ut med de fattiga. Och det, vad man sa, vad den här kreativa klassen som de själva inte vill kalla sig för då, i Hamburg sa, bara nej, vi köper inte detta. Vi tänker inte delta i det här spelet. Och sen dess har man skapat en rörelse som heter Rätten till staden. Och där, det som jag tycker är styrka med den, det är ju att man kopplar samman alla olika röster i staden till en. Och där man också finner styrka från varandra. För det hjälper ju inte om man får en fritidsgård i Biskopsgården om det betyder att de i Angered blir av med sin. Alltså vi måste se hur staden hänger ihop och koppla samman också den här strukturella orättvisan. När jag var i Hamburg nu i mars så sa Christoph Trickel, som var författare till det här manifestet, så sa han att det som är så viktigt är att vi ser att i varje sånt här utvecklingsprojekt, må det vara mitt Pennygången, upprustningen utav Gamlestan eller det som sker i Kvillebäcken, i alla de här utvecklingsprojekten man ser i staden, så bestäms stadens framtid. Och det är därför väldigt viktigt att vi medborgare är med och påverkar och förändrar det här. Och därför tror jag också, som Lena och Rick var inne på, att det är viktigt med den fria rösten som inte blir inkorporerad då i kommunen och övertar kommunens perspektiv. För jag tror att det som är så centralt idag är ju att få tillbaka, alltså det som jag tycker är bra med städerna, det är inte, har faktiskt inte alls att göra med spännande gator eller vad det kan vara, utan det är frågan om att städer är någonting kollektivt. Det är någonting vi delar, vi tvingas dela det med varandra. Vi måste gå på gatan, vi måste sitta på spårvagnen, vi trängs och det är inte privat mark. Och det tycker jag är häftigt, därför att det betyder att vi fostras till att bli medborgare i staden. Och det är någonting som är väldigt speciellt och som vi måste värna om. Och det är någonting också som jag hoppas att
vi får se mer av framöver. Avslutningsvis så ska jag bara kort anknyta till vissa av kommentarerna här. Jag tycker att det som du tog upp om byggnadsnämndens relation till privata aktörer. Ni vet vad PAB har för slogan numera? Framtidens samhällsbyggare. Och det ligger dessvärre någonting i det. För PAB har väldigt stor makt och väldigt stort inflytande över planeringen. Om de har det i en stor kommun som Göteborg, hur stort inflytande har de inte då i en liten kommun? Jag vet att över hälften av Sveriges kommuner är utflyttningskommuner. De har ju enorma ekonomiska problem. Och det hänger ju naturligtvis ihop med vilken typ av byggnation vi får i kommuner. Och vilken typ av bostäder och så vidare. För det som skiljer en privat aktör från kommunen är ju allmänintresset. Den kommunala planeringen måste ske i enlighet med allmänintresset. Det står i plan- och bygglagen. De privata aktörer har ingen sån skyldighet och det finns ingenting i den privata logiken heller som inbjuder till att ta hänsyn till allmänintresset. Där är det ju istället vinstintresset som ligger i fokus. Så en ödesfråga för mig, och det tycker jag också hänger ihop med de här frågorna om medborgerligt deltagande, det är hur kan man stärka kommunens roll gentemot privata byggherrar? Och vi har ju fått en ny plan- och bygglag relativt nyligen och den har ju dessvärre då stärkt byggherrarnas roll och inte kommunens roll. Och detta är ju i effektivitetens namn. Man har ju upplevt att planering i kommuner är ineffektiv. Det har funnits för mycket medborgerligt deltagande tidigare. Och då har man velat då effektivisera genom att då ge mer makt och inflytande till privata byggherrar på kommunens bekostnad. Och detta har ju också förstärkts av EU-medlemskapet. Där lagstiftning i termer av offentlig upphandling, konkurrens och så vidare dessvärre har försvagat kommunens roll gentemot privata aktörer. Så för mig är det den stora ödesfrågan. För medborgerligt deltagande förutsätter ju ändå att det finns någon som lyssnar, så att säga. Och politiker måste ju lyssna. Och politiker måste se till allmänintresset och inte till vissa delar av staden. Och det kan vi också kräva av dem. Men vi kan inte kräva att PEB lyssnar så som det är utformat idag. Och därför så tror jag faktiskt att det är en av de absolut viktigaste frågorna. Att vi måste faktiskt genom lagstiftning försöka stärka kommunens roll som aktör i de här processerna. Tack! Tack så jättemycket för att ni har kommit hit. Det har varit en framförallt tack till er i panelen. Jag har lärt mig väldigt mycket och det är att stå så här som moderater, det är en stor ynnest de gånger det är så. Så tack så jättemycket till er i panelen. Det sista jag vill säga, vi har också fått med oss våra kompisar i bokförlaget Glänta som har två extremt intressanta böcker om staden, framförallt Göteborg. En av Helena Holgersson och en andra bok som heter Göteborg utforskat. Så de ligger där ute på bokbordet tillsammans med förhoppningsvis tillräckligt många exemplar av David Harveys Ojämlikhetens nya geografi som har varit dagens huvudämne. Den finns idag billigare än någonsin. Så 120 spänn för Ojämlikhetens nya geografi. David Harvey-tips. Det finns en kort version utav en föreläsning David Harvey gjorde på YouTube där några otroligt skickliga tecknare tecknar fram den ekonomiska förklaringen till varför vi har en ekonomisk kris. 10 minuter, skitbra, titta på det.